är olika storlekar. Behöver. Ja, hur många växlar du på? Nej, det är fyra. Åh jävlar! Ja, då kanske vi får sjua fram. Ja, då kommer det in. Kommer du you.
Det ser jag lär sig.
Christian Berglund. Det var en åktur. Ja, det var som Balder gånger 10 på Liseberg. Gick det fortare när du körde? Ja, jag tror jag hade bättre spår än vad han hade. Nej, det var imponerande alltså. Det var fränt. Vad är skillnaden mellan Christian Berglund och Stig-Olof Wallfridsson? Ja, det måste vara hästkrafterna. Grattis till segern i A-finalen. Tack så mycket. Du var sista man med till B-final, men du skåpade ut alla på vägen fram. Ja, jag hade redan flytt där och sen så betalade jag grabbarna lite för att ge mig en riktigt bra bil. Så att, jag får tacka mitt stall. Låter bra, tack. Tack.